Yes, då kör vi igång. Hej och välkomna allihopa. Vi kör en inledning då. Vår uppgift är att energieffektivisera diffen i 3 i Luleå. Vi ska energieffektivisera 4 fastigheter och uppnå kraven för klimatzon 1 som Luleå hör till. Vi ska få oss en bild av hur mycket energi och pengar man sparar på olika renoveringar som till exempel tilläggsisolering av klimatskalet och öppningskompletteringar av samtliga fönster och dörrar. Vår tanke är att uppnå ett nära noll energihus med miljövänliga material. För att uppnå noll energihus måste det bland annat dörrar, fönster och samt tilläggsisolering klimatskalet. För att öka inkomsten av ytterligare kommer en mindre renovering ske utav skyddsrum som står tom. Och för att kunna få in det till en hyresintäkt. Oj, nu glömde jag byta. Ja, här var det. Beskrivning av projektets startläge då. I dagsläget är det totalt 72 stycken lägenheter jämnt uppdelat på 4 byggnader, varav varje plan består av 290 kvadratmeter boarea per hus. Lokalarean är på 80 kvadratmeter, A-temp är på 1386 kvadratmeter och A-om är 1898,62 kvadratmeter. Grunden består av plastgjuten betongplatta som ligger på morän och sprängsten. Källaren är nedsänkt under mark 1 meter. Totalt är höjden i källaren 2,5 meter. Även väggarna på gjutna upp till första våningen med tjockstorleken på 0,40 meter. Stommen består av en fullt murad tegelkonstruktion där bjälklaget är kombinerat med både betongplatta och träreglar. Taket har en träkonstruktion. Energiförbrukningen per kvadratmeter är 637 kWh per år och 30 844 kWh i år i genomsnitt per lägenhet. Räknat i kronor blir det 47 500 kronor per år. För att kunna räkna på energiförbrukningen har vi tagit fram kilowattimmar för Luleå som ligger på 13,38. Och vi har även räknat på en kilowatt kostar 1,54 öre. Organisation då. Ska vi se. Vi kan köra budget också. Hela renoveringen kostade 62 miljoner 836 000 600 kronor. Vi har haft en obegränsad budget. Delade upp oss inom olika arbetsområden för att få en klar bild av vad arbetet innefattar och för att kunna verkställa alla projektets delar på ett effektivt sätt, slutföra arbetet och nå våra mål. Och vi har räknat ut entreprenadkostnaderna på 15% och byggherrekostnaderna på 5%. Sammanfattning, energiberäkning för alla 4 hus. Vi har bland annat bytt ut stambyte, lagt till FTX-system, fjärrvärme, isolering av bottenplatta och så vidare. Och varför vi gjorde det var för att vi bytte ut allting på grund av tekniska livslängden har gått ut. Ska vi se totala, det sa jag, totala kostnaden för all byte och allting blev på 62 miljoner 836 000 600 kronor. Riskanalysen då för projektet, eller när vi kan ju ta nya LOA i källaren. Renoveringen av källare i samtliga byggnader till en lokal för uthyrning. Vi har räknat med att en lämplig hyra för lokalen som är 300 kvadratmeter och det blir en total månadshyra på 24 000 kronor.
Og vi har regnet med en vakans på 20% och en driftskostnad på 100 kronor kvadratmeter. Detta ger oss en total intäkt på 891 000 kronor per år. Sammanfattningen. Vi kör ju sammanfattningen först. Det totala summa för hela renoveringen uppgår till 62 806 kronor. Efter ombyggnationen i skyddsrummet till en ny lokal får vi en intäkt på 891 600 kronor per år. Efter renoveringen är klar kommer vi ha sparat efter renoveringen kommer vi ha sparat 3 169 436 kilowatt i kronor. Blir det 4 880 931 kronor. Det blir en besparing på ungefär 5 772 531 kronor i år. Snitt per hus då. Och det blir olika på grund av värdestrycket. Efter cirka år kommer renoveringen att löna sig. Riskanalysen för projektet då. Det finns flera risker i projektet. En stor risk är att det blir fel i energiberäkningen och lägenhetshusen släpper ut mer energi än beräknat. Det kan även bli fel vid tilläggsisoleringen, vilket medför att värme stirrar ut på ställen och där det egentligen ska vara tätt. Vilket gör att det blir en extra energikostnad för oss. Ett problem som också kan uppstå är att tidsplanen inte håller. Ett stort problem kan vara att det hittas fel som måste åtgärdas och extra kostnader tillkommer. Det här är det sista för projektet då. För ekonomin, eftersom renoveringen ska göras är så pass omfattande att det gör lägenheten oblodiga så är det vårt ansvar att ordna ersättningsboende till det nuvarande boende. Om renoveringen drar ut på tid blir även kostnader högre. Allt i beräkningen måste stämma för att ekonomin ska stämma och gå ihop. En stor risk är att vi inte får lokalen uthyrd och går miste av intäkt. Räknat med för låg elförbrukning och för en högre elkostnad än förväntat. Även om elpriset går upp. Vi har fått en energibesparing på 3 169 436 kWh per år för alla hus som motsvarar 4 880 931 kronor per år. Vi räknar även att få en intäkt på låga källare med 891 600 kronor per år. Det ger oss en totalbesparing och intäkt på 5 772 531. Ja, det var många siffror där. Det innebär att investeringen lönar sig efter cirka 11 år. Yes, det var allting för oss och för mig. Tack så jättemycket. Tackar för det.